Vi ska åka nu med Stavangerfjord. Från Bergen i Norge till Hirtshals i Danmark. Via Stavanger. Vi börjar med att checka in. Du har checkat in och dags att kliva ombord på fartyget. Dear guest, take up time and the entire crew would like to welcome you aboard the MV Stavangerfjord. We wish all our guests a pleasant journey with Fjordline. Du har stigit ombord och dags att kolla in hytten som är på däck 10. Då kollar vi in hytten. Och jag har en dubbelsäng. Ja, det är alltid skönt med dubbelsäng. Och så finns det också en bäddsoffa. Det är bra om man är till person i hytten. Och så har jag ett stort fönster så jag kan kolla ut. I sängen så hittar jag filt och kudde och lakan. Här finns också handdukarna. Och ovanför sängen finns en sänglampa. Och då jag ska lägga mig drar jag för rullgardinen. I hytten finns det också en tv-apparat. Det är bra om jag vill kolla på tv. Det finns också ett skrivbord med spegel och eluttag. Till skrivbordet finns också en pall och papperskorg. Och så finns det också galgar och krokar och en hatthylla. Och här hittar jag en stege. Jo, det är så att uppe i taket finns det 2 sängar till. Så man kan vara 5 personer i den här hytten. Så det är nytt för hela familjen. Och så kollar vi in toaletten. Jag har en ganska vanlig hytttoalett. Här finns en toalett och handfat med spegel. Här finns också tvål och plastmuggar. Sen har jag också en dusch med duschdraperi. I toaletten finns det också en papperskorg. Och ska jag raka mig finns ett eluttag. Då har vi kollat in hytten och nu lämnar vi bergen och åker till Hirtshals via Stavanger. Och är dags för buffé!
Nu äter vi buffé. Och nu ska vi se vad mer finns att göra på fartyget. Gillar du pizza? Gillar du att dricka? Gillar du sport? Besök sportbaren Pier 42. Och nu ska vi kolla in lunchen. På lunchen kan du dricka och äta. Vill du fika finns Oasis Garden. Gillar du inte buffén? Då kan du äta hos Greg. Gillar du inte tax-free? Då finns andra butiker som shop nummer 7. Ombord kan du gå på konferens. För alla barn så finns det ett lekland ombord. Och har du tur kommer Hummenfjordi. Ombord så finns det ett bildäck. Ombord finns förvaringsboxar och bagagerum. Och har du ingen hytt finns en sittsalong.
Glöm inte heller att kolla in fjordarna från soldäck. We are going on a summer holiday. No more working for a week or two. Fun and leather on a summer holiday. No more worries for me or you. For a week or two. We're going where the sun shines brightly. We're going where the sea is blue. We see it on the movie. Now let's see if it's true. Everybody has a summer holiday, doing things they always wanna do. So we are going on a summer holiday to make our dreams come true. For me and you. We're going where the sun shines brightly. Dear guest, the time is now 7 p.m. and we will arrive in Stavanger at 7:30 p.m. The car decks are now open. We wish all our guests a pleasant evening. Och nu ankommer vi till Stavanger. Vissa kliver på, vissa kliver av. Men jag stannar kvar och åker till Hirtshals. Dear guest, we will arrive in Stavanger in about 10 minutes. We kindly ask all the car passengers to go to the cars. Please do not start the engine until notified. Remember that it's not allowed to smoke either on the car decks or in the cars. Other guests are kindly requested to wait on deck 7 until the gangway is ready. Please have your boarding card ready for scanning when you leave the ship. We thank you for traveling with Fjordline, and it will be a pleasure to welcome you back on board again. Thank you and goodbye. We would like to welcome you to Stavanger and kindly ask all the disembarking guests to leave the ship now. Please have your boarding card ready for disembarking. Thank you and goodbye. Och då lämnar vi Stavanger och åker till Hirtshals. Och dags besöka Seaview. Idag med Cruise Control Band. Soon as
många danskar är idealbilden av Danmark samma glada bild som turistmyndigheterna framställer. Med stockrosor, halmtak och en kall pilsner. Om det stämmer, det får jag se imorgon då jag kommer till Hirtshals. Men nu är det läggdags. Och vi syns igen till frukosten. Vem är det som knackar på min dörr? Jag hoppas inte det. Hej städare. Jaha, vi ska städa hytten innan ankomsten. Då får jag gå upp och äta frukost. Good morning, dear guests. The time is now 7 o'clock and we will arrive here at Hirtshals at 8 o'clock. We kindly ask our disembarking guests to leave your cabins at 7:30. Please bring your boarding card and all your luggage with you. We can inform our cruise passengers traveling back with us this evening that the luggage can be left in the cabin while we are sailing to Kristiansand and back again. The cardex will be open from 7:30. We would also like to inform you that the tax-free, the Starbucks, Oasis cafeteria and the Commander buffet are open now. We wish all our guests a pleasant day. Nu är det frukost och det är dags att besöka tax-free. Det är ju skattefritt.
har varit på taxfree och jag hittade lite lakritsbåtar. Ja, det är gott med lakrits. Och så lite chips från Kims med smaken sour cream and onion. Det är gott med chips också. Och så hittar jag lite Pepsi Max. Gillar du Pepsi eller föredrar du Coca-Cola? Kommentera. Men nu är det så att vi väntar in Hirtshals. Good morning, dear guests. The time is now 7:30 and we will arrive in Hirtshals at 8 o'clock. We kindly ask our disembarking guests to leave a cabin now. Please bring your boarding card and all your luggage. We can inform our cruise passengers traveling back with us this evening that the luggage can be left in the cabin while we are sailing to Kristiansand and back again. The car decks are now open and we wish our guests a pleasant day. Och nu kommer vi till Hirtshals. Vissa kliver på, vissa kliver av. Fartyget fortsätter strax till Kristiansand. Men jag ska kliva av. Dear guests, we would like to welcome you to Hirtshals and kindly ask all disembarking guests to leave the ship now. Och nu ska jag ta en promenad i Hirtshals. I Hirtshals finns en kyrka. Hirtshals kyrka. Again, I find myself in need of help. Why is it that I tend to pretend that I can figure out the whats and whys? I need you more than ever before. Heard it 1,000 times, know all the lies. So easy just to go with the flow, fall into emptiness and selfishness. That's not where I want to. Och har man hemlängtan kan man alltid besöka den svenska sommarkyrkan. Hirtshals är en gammal vikingaby. Därför finns lite runstenar. Hirtshals har en tågstation, så du kan åka tåg till Hirtshals. Torget i Hirtshals heter
Den gröna plats. Och vill du veta mer om Hirtshals? Ta ett besök till museet. Och i hamnen kan du hitta båtar. Eftersom Hirtshals ligger vid Skagerrak hittar du en fyr här. Danmark drabbades ju av andra världskriget. Därför kan du besöka bunkrar på Bunkermuseet. Och ska du bada, då gör du det på Husmoderstranden. Och efter några timmar i Hirtshals är det dags att åka tillbaks till bergen. Jag hoppas att du gillade filmen. Ge den en tummen upp och prenumerera om ni till det. Klicka klockan. Gillar du den här filmen? Kolla också in då och åker med Stena Danica. Det här är Alexander Williamson på YouTube.